Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Centus Biluthyrning, Lindrots webbutik och Norrvakt. Ja, välkommen till vårt gäng, en podd av och med Luleå Hockey. Välkommen hit, Ulf Engman. Tack så. du Det är dags att presentera en spelare som inte har varit någon större hemlighet. Ni tar in Anton Levci från finska mästarna Tappara. Ja precis, det känns riktigt roligt att få in en, en spelare som känns som att han verkligen kan hjälpa oss offensivt. Och vad skulle du säga om de största anledningen till att ni har valt att plocka in honom i Luleå Hockey? Nej, men det är just det, det är en riktigt skicklig offensiv spelare som verkligen har spetskvaliteter och vi, vi hoppas och tror att han även här ska kunna bidra med, med en hel del mål och poäng och ett bra powerplayspel. Dessutom kommer han som nybliven finsk mästare. Ja, det var kul att tappare fick vinna och även mun. Men min gamla kompis Rickard Grönborg i båset där. Så att det, det var roligt. Mm, om vi tittar på, på Lefci så. Topp fem i poängligan. För hela ligan den gångna säsongen. 57 poäng på 55 matcher. Och så dessutom då etta i hela slutspelet. Med 14 poäng varav 9 mål. Ja det är viktigt att ha en spelare som. Som kan leverera även i de viktigaste matcherna. Han har ju över tid nu här. Gjort väldigt mycket poäng. Så det. Eh, vi är riktigt förhoppningsfulla om att han ska vara. En toppspelare även i SHL. Mm, och det är en ytterforward. Ja, det är nytt nyttig precis. Och hur tänker du kring honom då? Har du tänkt para ihop honom? Eller det är inte du, det är tränarna som bestämmer exakt vart han ska spela. Men hur går tankarna? Ja, han kommer ju att spela i en offensiv lina. Sen, sen är det ju tränarna som, som bestämmer vem han ska spela med. Så att, det får vi se framåt hur det blir. Och det betyder att vi har tagit in två riktigt poängstarka spelare från finska liga inför kommande säsong. Mm, det, det, så är det ju och det, det finns väl en möjlighet att de kan spela tillsammans också. Men, men som sagt det får tränarna och sen försäsongen utvisa hur vi, hur vi sätter ihop lag. Och med Levtji på plats, hur skulle du säga att det påverkar lagbygget och sammansättningen inför nästa säsong? Ja det är väl, det har ju inte varit någon riktig hemlighet heller och han har ju varit klar en, en tid här så att eh, det stärker oss och, och vi har några pusselbitar kvar sen som vi behöver, behöver fylla. Och hur går det arbetet framåt? Ja, men det, går, det går framåt och, och vi, vi har en del namn på, på både en forward och en center här som vi, som vi jobbar på. Och det har ju skett förändringar, du har fått en ny kollega i Thomas Fröberg. Mm. Det är riktigt kul att Thomas var intresserad av att vilja komma in. Så att det, det känns jättebra och jag tycker han har haft riktigt bra pricksäkerhet på sina värvningar i Oskarshamn. Och så. Så det, blir, det blir en hjälp till oss också att hitta, hitta rätt spelare. Och det är en person som du känner väl sen tidigare. Jag såg Thomas uttala att när jag har varit på sportchefsmöten och sånt här så är det oftast att ni hamnar i samma grupper. Ja, men det är en jättetrevlig och bra person så att jag känner han hyggligt väl sen tidigare. Men nu blir det ju, naturligtvis att bli ännu tajtare med, med han så att jag ser fram emot att få jobba med honom. Och det känns som att ni kommer kunna komplettera varandra på ett bra sätt. Ja, jag hoppas det. Så att, jag hoppas att rekryterarna att man har tänkt lite grann, att vi ska komplettera varandra och ha olika styrkor och så. Mm. Hur och har snacket och gått när han har kommit hit och ni har fått sätta och diskutera lite spelare. Dels de i vårt lag men också de som finns utanför laget. Vi har haft jättebra samtal och kul ändå att utvärdera sin egen grupp också. Vi har gått igenom lite grann hur jag och han ser på våra tidigare spelare och även de luckor som vi har kvar att fylla. Så att vi har en pågående dialog där och det känns jätteinspirerande och bra. Det här är ett jobb där man inte får så jättemycket väntetid utan det gäller att börja jobba på en gång. Hur tror du att det kommer gå för honom? Nej, jag tror att det kommer gå jättebra. Han har ju rutin från, från det här och vi är ju ganska många som är kvar också med, med mig och, och tränarna så där, så att det känns som att han redan är igång i, i full fart här. Mm, och laget är återsamlat för sommarträning. Hur känns det att starta upp en ny sån? Ja, men det, kän, det känns bra. Det är skönt att lägga fjolåret bakom sig. Det, det, så blir det ju tyvärr de flesta år när man inte vinner guld så där, men det det känns som det finns stark framtidstro och att alla är inne på att vi ska göra någonting bra av det här till kommande säsong. Mm. Jag tackar dig Ulf för att du var med i den här snabbpodden och så får vi väl höras längre fram. Tack så mycket.